Ja, Hampus, första träningsmatchen har klarat mot Oskarshamn. Förlust 4-1, vad tänker du kring matchen? Nej, men det är ju första träningsmatchen och vi har varit på is ungefär lite mer än en vecka och det är liksom, vi jobbar med ett spelsystem och liksom vi har lagt, försökt lagt fokus på vissa delar och så ska man komma ut och göra det och det går fort där ute. Mm, det kändes som att det var lite ringrostigt här och där. Om du kan förklara eller beskriva hur svårt det är att komma igång och spela i första match. Jag menar, man är barn från träningarna, att man inte har den typen av intensiva motstånd och folk som jagar en och försöker spela på. Jo, men träning är en sak, då kanske man har lite mer tid och är liksom lite, man är lite lugnare. Sen kommer du till match och motståndaren är en sak och du ska ha koll på dig själv, dina medspelare och vart pucken är. Liksom, så att, nej, men liksom, man måste jobba vidare och ju mer träningar och ju mer matcher man får, ju lättare att komma in i det. Så att, men det är väl ingen ursäkt, man ska ju liksom vara påkopplad och köra, men ja, vi jobbar vidare. Finns det några positiva saker att ta med sig från den här matchen eller blir det mer att man lägger den till handlingarna att man har klarat av den första fighten? Nej, men vi har gjort första matchen och vi måste liksom kolla igenom vad vi liksom, det vi la fokus på, om vi gjorde de sakerna och liksom ta oss vidare och liksom jobba på nästa del i vårt spelsystem då. Så att det finns säkert bra bitar vi tar med även om det är tråkigt att förlora. Förlusten till trots, det måste kännas ganska skönt ändå att vara igång och starta upp säsongen. Ja, men skitkul att det äntligen har börjat.